Den här typen av animering känner du säkert igen. Den används ofta för att väcka intresse för något. Och jag ska visa hur du kan testa att göra en sån i onlineverktyget Movly. Det är inte superenkelt, men det är väldigt roligt. Och Movly är helt online, så du behöver inte installera någonting. Om du är student eller lärare kan du få ett EduFree-konto och det ger dig lite mer än ett vanligt gratiskonto. Men tänk på att när du anmäler dig så måste du använda din skoladress vid registreringen. När du har registrerat dig och loggat in så klickar du på Create Project. Och då får du välja om du vill ha ett nytt tomt projekt eller om du vill använda en mall. Och jag väljer ett nytt tomt. Och nu öppnas Movlys redigerare och här kommer upp en guide som hjälper dig igenom de första stegen. Jag tar och stänger den guiden nu för nu är det ju jag som ska visa dig. Men den här guiden den kan du alltid starta igen här uppe där det står Help och välja Walkthrough. Och här finns också en väldigt bra introduktionsvideo som tar upp lite djupare än vad jag kommer att göra i den här filmen. Så här funkar redigeraren. I mitten har du själva scenen och det är här du bygger din animering. Och här ute till vänster finns biblioteket. Här finns det en hel massa olika material som du kan hämta in. Som du ser står det Pro på en del och det är de som kostar pengar. Men de som det inte står något på kan du använda. Här under finns tidslinjen. Och här lägger du till animeringarna och bestämmer när i tiden saker ska hända. Och här till höger så finns det egenskaper. Verkar det lite rörigt? Jag ska visa mig ett exempel. Jag börjar med att bygga upp på scenen det jag har tänkt att animera. Och jag vet att det finns en bild jag gillar här en bit ner. Den är det jag vill ha. Och då klickar jag på den och så drar jag in den på scenen. Och sen kan jag dra i hörnen för att göra den i den storlek jag vill. Jag tar och gör den så här stor ungefär. För det är okej för mig att benen hamnar utanför scenen. Så det är bara det som är på den vita ytan som kommer att synas. Och sen vill jag ha en liten glödlampa. Och jag tar och drar in den också. Och den vill jag göra mycket mindre. Och till slut så vill jag ha en text. Och då klickar jag på textverktyget här uppe. Och så klickar jag på scenen och skriver min text. Om jag gör textrutan större så följer även storleken på texten med. Och här ute i kanten har jag ju då egenskaperna, så här skulle jag kunna välja ett annat teckensnitt ifall jag vill det. Men jag var faktiskt väldigt nöjd med det här. Och om du nu tittar här nere på tidslinjen så ser du att de tre saker jag har lagt in finns med här. Och de har hamnat på varsitt spår på tidslinjen. Och här kan jag nu dra i dem för att bestämma när och hur länge de ska visas. Och det jag vill är att tjejen ska komma in precis i början. Och lite efter att hon har kommit in. Ungefär där så vill jag ha glödlampan och den ska bara synas en liten stund. Och efter glödlampan så vill jag ha texten och då måste tjejen finnas kvar så jag drar även ut hur länge tjejen ska synas. Så där, nu har jag tiden på alla tre. Sen ska jag lägga på animeringarna och då klickar jag så att jag markerar en i taget. Nu har jag tjejen animerad, det ser vi här. Och så väljer jag att jag vill lägga till en animation på henne. Och jag vill ha en hand som puttar in henne så jag väljer att jag vill ha en hand och jag vill att den ska putta in. Och då kan vi se hur det har blivit. Jag tycker att det här blev lite för långt att den ska dra henne tvärs över hela scenen så att jag tar och ändrar egenskapen på den. Att den istället ska putta in henne från höger. Och här kan jag också ändra vilken typ av hand det ska vara. Jag tror att jag tar en kvinnohand istället. Så. Det är jag nöjd med. Och här ser jag att där ungefär är hon inne. Så då är det här jag vill att glödlampan ska komma in. Och då tar jag och markerar glödlampan. Nu är det spåret markerat. Och där vill jag ha en animering som heter Pop-in. På Enter. Den animeringen behöver inte hålla på så jättelänge så att då tar jag i animeringen och drar i dess lilla pluff så att animeringen spelar en kortare stund. Och sen så vill jag även ha att den ska försvinna igen så då tar jag en animering som ligger under Exit som heter Pop Out. Och om jag nu spolar tillbaka och spelar så jag tittar från början
Så ser jag att tjejen puttas in och sen så blinkar glödlampan till och sen kommer texten. Och den här texten, den vill jag ha den effekten på att den blir skriven av en hand. Och den ligger under Add Animation och Hand och Write. Så jag tar och spelar en gång till så får vi se hur det ser ut. Tjejen puttas in, glödlampan floppar till och handen kommer in och skriver. Om jag vill att handen ska skriva långsammare så drar jag ut det här strecket, animeringsstrecket. Om jag vill att det ska skriva snabbare så puttar jag ihop det. Men jag vill att den ska skriva lite långsammare. Och sen är det bara att fortsätta. Jag kan dra markören hit och lägga in det som ska komma sen. Det går också att organisera animeringen i olika klipp. Du ser här har jag en hopfällningspil och här skulle jag kunna fälla ihop den och lägga till ett nytt klipp. Då finns den animeringen kvar, men jag får en bättre överblick på min tidslinje. Sådana trick visas lite mera i den här filmen, introvideo, som du kan titta på sen. Jag tar och döper mitt projekt också så jag känner igen det sen. Jag kallar det för. Och nu känner jag att jag behöver lite paus, så då tar jag Save and Exit. Och här finns nu min animering sparad. Jag kan provtitta på den här. Jag kan gå in och fortsätta redigera den här. Jag kan välja att skicka den till Movly-galleriet, till YouTube eller Vimeo. Och eftersom jag har ett Edge Free-konto kan jag också välja att jag vill ladda ner den som en videofil, så att jag kan använda den i en PowerPoint eller på lärplattformen. Lycka till med dina animeringar!